Hej allihopa! In this video I'm gonna teach you the pronunciation and the intonation of Swedish provinces and cities. Lappland, Norrbotten, Västerbotten, Jämtland, Ångermanland, Härjedalen, Medelpad, Hälsingland, Dalarna, Gästrikland, Uppland, Värmland, Västmanland, Södermanland, Dalsland, Närke, Bohuslän, Västergötland, Östergötland, Halland, Småland, Öland, Gotland, Skåne, Blekinge. Och här kommer Sveriges städer. Kiruna, Luleå, Umeå, Östersund, Sundsvall, Falun, Gävle, Uppsala, Västerås, Stockholm, Karlstad, Eskilstuna, Norrköping, Linköping, Göteborg, Borås, Jönköping, Visby, Kalmar, Helsingborg, Lund, Malmö. Ja, det var det. Tack för att ni har lyssnat. Vi ses.